Asiatiska börser följer Wall Street och rekylerar upp, men det ser ut att bli ett nytt nedställ på Stockholmsbörsen. Välkomna till Börsfrukost. Det är torsdag och det har blivit den 5 mars. Här i studion Martin Blomgren, EFN. Varmt välkommen. Tack så mycket. Det fortsätter komma diverse rapporter om konflikten i Iran. Noterar oljan som handlas ganska volatilt nu under morgonen. Det här efter att Bloomberg rapporterat om att Iran inte har stängt Hormuzsundet. Vad säger du om det här? Inte stängt, men åker igenom på egen risk. Så att, det är väl en definitionsfråga. Men, man får nog vänja sig att det kommer hoppa upp och ner. Oljepriset kommer följa nyhetsflödet kring, nu var det också uppgifter om att de hade attackerat ett amerikanskt fartyg. Så det kommer nog hoppa upp och ner och sträcker man ut oljan strax över 80 i ett jättelångt perspektiv, 5 eller 20 år, så är det ganska nära snittet. Så nivån i sig är ju ingenting som sänker världsekonomin, men riktningen och hastigheten har ju varit stor. Och jag tycker att det är intressant också att titta på inflationen som föll tillbaka här i februari. KPIF steg till 1,7% jämfört med samma månad i fjol. Det här då enligt SCBs preliminära beräkning. Samtidigt ska vi då komma ihåg att USA och Israel attackerade Iran precis i slutet av månaden. Ja, precis. Så att energipriserna, oljan och om det då letar sig in även i elpriserna i Europa och Sverige kommer ju först att komma nästa månad, ovanpå månader som har varit ganska höga energipriser i januari och februari. Så att det får vi fortsätta följa. Det vi fortsätter följa är ju också hur börsen utvecklar sig. Vi hade en väldigt stark börs här i Stockholm igår. Vi såg det också på Wall Street. Asiatiska börser stiger idag. Samtidigt så ser vi ut att få något av ett nedställ i Stockholm. Ja, men uppgången igår måste man ju sätta i ljuset av 2 rätt så kraftiga nedgångsdagar. Det hände inte så mycket som antydde att det här skulle vara slut på dagen på något sätt. Men sen börsen har en tendens att fokusera väldigt mycket på en sak i taget, men kanske inte under så lång tid, utan efter några dagar brukar börsen tappa lite fokus och titta på annat igen, och det kanske var det som fick då studsa upp lite igår och nu så kanske lite ner igen då. Och vi ska fortsätta också fokusera då på rapporter. Det blir ju någonting konkret att hålla i handen. Strålterapibolaget Elektas tredje kvartal innehöll en något starkare bruttomarginal, lite bättre orderingång, men en kraftig valutamotvind som gav ett något svagare rörelseresultat. Det här är ju andra kvartalet med Jakob Just Bomholt som vd. Ja, och den är ju ändå ganska inline på de flesta punkter, order, omsättning och resultat om man justerar för engångsposter. Och book-to-bill och order i förhållande till omsättning en bra bit över 1, vilket också är positivt. Så att det är väl ändå lite betryggande med tanke på den stora omställning som de gör med de skär i chefsleden och de har många nya produkter på gång ut. Aktien gick ju 23% förra rapporten. Kommer den inte göra idag, tror jag. Nej. Nej, men det var en jättereaktion, men sen har den ju tappat i princip hela den, och nu handlar det mycket om den här Evo-maskinen som deras nya produktserie heter, som har fått godkänt sen tidigare i Europa, men i USA i början av året. Så det är ju framtidshoppet som ska driva dem framåt. Vi kan väl höra vad vd Jakob Just Bomholt säger just om utrullningen av Elekta Evo. Det kommer att gynna tillväxten. Then if we look at our order intake specifically for US, then year to date, it's double-digit growth. So that's good. I mean, we have had a lot of customers also the first 3 quarters placing orders in anticipation of our approval, and we are now upgrading the systems to Elekta Evo. But of course, it's good to have a good product now available for commercializing in the US market. Och hela den intervjun finns på efn.se. Vill också hinna prata lite om ventilationsbolaget System Air. Tredje kvartalet präglades av en svag efterfrågan. Rapporten den var sämre än väntat över hela linjen faktiskt. Martin, i de siffrorna? Ja, men lite plus och lite minus. Mer minus kanske den här gången då. Plus så tycker jag att de säger att de ser positiva signaler på många marknader. Pekar ut Tyskland även det här kvartalet. Och kassaflödet ganska bra. Men den organiska tillväxten är ju klart sämre väntat, och resultatet också. Så att
det blir lite tufft att stiga på den här rapporten idag. De steg också kraftigt precis för rapport som vi ser här. VD:n säger ju att de kommer genomföra strukturella och organisatoriska förändringar på några av sina huvudmarknader. Det här är ju hans första rapport. Ska vi tolka det som att det bara är att man gör en översyn eller att vi kommer få något mer konkret där? Ja, det är en bra fråga. Att man ändå väljer att ta med det i rapporten antyder ju att de kanske vill flagga då för att det kommer hända saker och så måste det tas den rätta vägen, att man förhandlar med facken innan någonting händer och sådär, beroende på vilka länder det är som avses. Men det luktar lite engångsposter framöver här då. Och nu har Stockholmsbörsen öppnat, inte lika mycket ner som terminerna indikerade, men storbolagsindex är ner 0,2. Vi ser att System Air faller 11%. Ja, men orderingången är ju klart, eller den organiska tillväxten är klart som man väntat. 1% var det upp det här kvartalet, förra var det plus 8, så det var väl det som lyfte den förra gången lite, att man hoppades att nu skulle vända och Norden var riktigt svagt, utan det var Östeuropa som drog upp tillväxten den här gången. Sen ska man komma ihåg att det är ett litet kvartal så man ska kanske inte läsa in hur mycket som helst, men de skulle behöva lite draghjälp av en bättre byggkonjunktur, även de. Ja, och de flaggade också för att efterfrågan hade varit oväntat svag under jul- och nyårshelgen. Elekta då, de stiger 0,5%. Där ska vi också komma ihåg att de handlas utan rätt till utdelning på 1,20. Bra, så att det är ännu lite bättre egentligen då. Och ja, men vi var inne lite på framtidshoppen där, och i Elektas fall så har de en kapitalmarknadsdag i juni, så det är en bit kvar, men då ska de komma med nya finansiella mål, så att där fokus ligger ju inte så mycket på den här rapporten utan kanske mer vad man vågar läsa in framåt då. Och vi har ett fåtal bolag som stiger på OMXS30, i alla fall Laval, Saab, AstraZeneca, Evolution och SKF är alla upp lite grann. Vi har ju fått fler rapporter. Chamaran tappar närmare 2%. De redovisar högre intäkter och resultat för fjärde kvartalet. Integrum tappar 4%. Medicinteknikbolaget ökade förlusten och där tyngde valutaeffekter. Vi ser Traton reglera upp 1,5% ungefär. Där så har man ju fått en köprekommendation från Pareto efter gårdagens rapport. Och i övrigt så är det lite mindre rörelser idag. Ja, men lite lugnare. Det kan vara bra med lite andhämtning, och så får vi se vad som händer resten av veckan. Lite andhämtning, och så tycker du att det börjar vara lite dags att lätta på förlåten, Martin? Ja, men faktiskt. Ett bolag som har haft det väldigt tufft på goda grunder på börsen är Storskogen, som kom in på börsen 2021 som en ganska offensiv serieförvärvare. Hög skuld, köpte friskt, och sen när lågkonjunkturen, eller ska man säga, portföljbolagen gick lite sämre, så var de inte riktigt rustade för det. Så den har gått väldigt, väldigt trögt. Men jag tycker nu är man 3-4 år förbi det. Man har visat att marginalen i portföljbolagen ligger och hovar strax över 9%. Man har fått ner skulden lite, nästan upphört helt med förvärven, men påbörjat lite försiktigt igen. Så nu hoppas man att de har lärt sig läxan då. Men allt det här, och ganska hög Sverige-exponering, så att om Sverige-konjunkturen tar fart så är de i vinnarhålet. Och allt det här till en P-talsvärdering på 11 år, 9 nästa år. Ännu lägre om man är lite generös och tar bort de här förvärvsrelaterade avskrivningarna. Så att den är ju väldigt, väldigt billig. De har ju prissätts ju som att de inte ska växa igen, och att lönsamheten kanske ska sjunka ihop. Så det behövs inte mycket för att de ska stiga, det är väl mitt case här då. Ja, samtidigt så tänker jag att hur mycket risk blir det när man ändå har bränt sig så kraftigt? Ser du att historien talar för att ledningen då verkligen liksom följer skolboken till punkt och pricka, eller att när man får lite medvind att man börjar chansa lite igen? De poängterar själva att de har lärt sig av vad som inte gick bra förra gången. Och eftersom de inte har köpt så mycket på ganska länge, så har de ju hunnit och sålt en hel del då i portföljen. Så att portföljen borde vara lite stabilare, och det syns ju i resultatet att det tickar på ganska stabilt. Och ganska bra spridning på olika affärsområden, och som sagt ganska Sverige-tungt, vilket jag ser som positivt i det här fallet. En del bolag som kommer gynnas av att dollarn är svagare i inköp. Så att jag tycker värderingen, det är svårt att säga att den ska falla ihop så mycket mer på det här om inte vi går in i en ny lågkonjunktur. Men å andra sidan då skulle det
piggna till lite grann i konjunkturen, speciellt i Sverige, så kan de nu få en skjuts, tror jag, och hoppas både på att multipeln går upp lite grann och att vinsten kanske kan börja överraska positivt. Och när det händer, när båda de motorerna drar, så brukar det vara ganska trevligt att vara aktieägare. Spännande, och vill man läsa mer om Storskogen och din take så rekommenderar jag att ni läser senaste numret av Finansmagasinet. Sen vill jag också nämna en nyhet. Igår så kom ju uppgiften om att Intellego avnoteras. Det var ju väldigt väntat. Nu så skriver Finansinspektionen att det generella handelsstoppet i aktien upphävs i och med att den nu är avnoterad. Det här innebär ju då att man kan handla med aktien utanför handelsplats. Den kommer inte vara värd mycket, men de som har blankat kommer ju då att kunna köpa tillbaka aktier och lämna tillbaka och casha in en riktigt stor vinst. Så att det här var väl det bästa beskedet de kunde få idag. Mycket spännande. Stort tack Martin. Mer börs och mer case blir det i Börslunch 11.45 precis som vanligt. Idag med Maria Landeborn och Esbjörn Lundvall. Hoppas att ni är med oss då också. Önskar vi en trevlig dag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.